Hej! Åh, har han en liten... Helt en rum. Vad är min svensk på? Hej! Du är en svensk, inte jag. Pimpim! Pimpim! Hej! Mongolid i huvudet! Hej! Oj! Vad händer nu? Åh oh, nej, gick hon! Oj! Världens största och världens minsta hund. Hej! Vem lite busig eller? Ja, det kommer ja. Att skälla. Tetris får också sådana ryck och så de typ laddar upp så här. Charging, charging! Och så bara, hej! Snetan skäller inte mycket va? Nej, hon skäller typ en gång i halvåret eller något. Hej! Hej! Söta! In i gapet. Hej! Hur ska du simma här?